Nu är du Putte. Nej men Leif, vad är det här? Ja. Är det svensexa på gång eller har du tänkt det? Det var en riktig överraskning. Följ med här. Bättre än så. Det här känns jättebra Leffe. Vilken härlig vän du är som tar med mig på äventyr. Men, vad är det med lampan? Jag förstår inte riktigt. Det ska du få se. Men herregud Putte, det är ju diffen. Bjud till lite grann. Från början tyckte jag inte det var så kul, men när jag har fått veta mer så är det en kanongrej. För varje elavtal som tecknas får klubben 120 kronor per år. Dessutom får man 1 öre per förbrukarkilowattimme. Vill inte du stöta Degerfors?